välkomna till en hel video här på min kanal. Det är jag, Dami. Ska köra lite Minecraft och då är jag med. Och idag är jag här med Moa. Yeah! Ja! Och yeah. Jag tänkte att vi skulle göra lite överlevnad här i Minecraft. Så låt oss se. Men ja, du vet att så är det svårt. Nej, det där var inte bra. Du var på. Nej, stackars på. Okej, ja. Men ja, vi ska i alla fall så här. Det finns typ inga träd här. Men ja, vad du sa, förstör du gräs? Nej. Men ja, vi ska. Det första man gör i Minecraft är att hugga ner träd. Så vi springer bort här. Oj, men nu slutar jag springa. Du har inget proffs direkt på mobil, men Moa är mera. Jag är Nej, jag har på mobil, men jag är mera på data. Men i alla fall. Jag kommer inte upp här. Men jag, Den som kommer först få trädet. Ej. Det finaste trädet. Nej, det här trädet. Nej, vi sparar det här trädet. Det var fint. Det är en grotta här. Ej! Nu är det här trädet mitt. Men... Alltså, okej. Nu är vi seriösa här. Ja. Och vad är det där för skratt? Men ja, Moa har inte varit med innan jag spelade. Så nej. Ja, det är därför. Kommer till kanalen. Men jag. Vadå? Det första man gör är i alla fall att... Men att hugga ner trä i alla fall, så jag har 5 trä. Hur mycket har du? 5 trä. Okej, men Moa sa förut att hon kom på en jättebra idé. Att vi kunde ju så här göra... Båtar åker iväg härifrån. Ja, så för det finns liksom inte så mycket att göra. Plus att vi vill ha någon ställe där det finns mycket trä. Se dig omkring. Ursäkta mig. Men det är liksom inte så bra att bygga ett hus här. Liksom. Nej, men det gör vi en båt. Först måste vi göra en workbench. Ja. Då går man in på workbenchen och tar massa trä. Vad taskig du är. Men du behöver inte säga hur man ska göra för dem. Och sen går man in på en workbench. Och sen gör man en båt. Det visste jag inte hur man gjorde, nej. Okej, jag vet inte hur man gör det så här. Här är min båt. Aha, vi måste ha en spade också. Hur gör man en spade då? Oj. Hallå? Just det. Vi måste ha en spade. Ja, jag vet. Hallå, det var ju det jag sa. Just det, jag måste ha sticks. Vad sa du? Jag måste ha sticks. Va? Jag måste ha sticks. Va? Jag måste... Det har jag aldrig hört förut. Moa kan uppenbarligen inte... Så här, inte... Vad heter det? Alltså, jag glömmer vad allting heter. Men Minecraft på engelska. Där är båten. Så, nu har jag en båt. Du får vänta på mig. Ja! Okej. Okay. Ja, men... Moa! Jag vet hur man gör en pinne! Men gå in! Jag har gjort det nu. Då bra. Moa vet nämligen inte själv hur man gör. Men jag vet hur men man gör. Men det här gör. Är ett spår, det måste vi dö. Du sa nyss att jag var ett Minecraft-proffs. Och då måste vi låtsas som det också. Nu ska jag ta med mig workbench. Jag måste ta sönder. Men jag måste ta sönder. Du vet uppenbarligen inte hur man tar sönder en båt. Jag går till sjön för jag har inte med dig. Okej, så. Jag ska bara dra de här fåren för då kan vi... Fåret stannar ju hela tiden och nu har jag hittat ett svart får. Jag vill hitta grön färg. Så, nu har jag 2 ull. Då kan vi fixa sängar sen också. Ja. Men först måste jag döda ett till får. Jag känner mig hemsk nu, men jag måste ändå, jag vill ha mat. Om ni inte vet det, nej det vet jag vad jag. Men ja, Moa är världens största djurälskare. Jag dödar ni sitt får. Jag måste döda den här kon också. Nej, han drunknar. Jag måste rädda honom. Men jag vet inte riktigt var Moa. Men dör av ko, så. Var är Moa? Hon är borta. Hon är nere vid vattnet. Men vi skulle åka iväg, hallå. Ja, men jag vet inte riktigt. Där, jag ser din name tag där. Nej, nu blir det natt och då kommer nog komma monster. Fort, vi måste ut på havet. Har inte du satt, inte du nyss på fridfullt? Nej. Okej. Okay. Jag badar redan. Men det är någonting som puttar på mig. Vart är du?
Men du är ju inte på havet. Ja, men monstren kommer inte kunna döda oss då. En bebiskyckling. Där är du. Nu vet vi vem som är vem, för vi använder björk. Oh my god. Titta vad bra. Oj, jag är på då, jag är jättehungrig. Ja, men titta vad bra jag är på att styra. Jag vet inte hur man ska. Hit ut ska man. Vi åker mot månen. Nej, jag skojar bara. Vi åker hitåt. Nej. Det där får jag klippa bort. Men jag är ledsen. Om ni inte vet det så sa Moa mitt riktiga namn. Men det är svårt att inte kalla det Dummy Pummy. Använder jag det där på ett rasistiskt sätt? Mot Dummy Pummy. Ja, ja. Kom nu. Vi åker mot månen. Nu sa du att vi inte skulle göra det. Tryck på båda samtidigt. Okej, det här kanske inte är så roligt att se på, men vi ska i alla fall... Moa, sänk ljudet! Nej! Men vi ska i alla fall... Vi åker åt motsatt håll. Jag ska bara hitåt. Kom. Men vi ska... Sänk ljudet! Det är kul med vattenljud. Det är särskilt. Nej, sänk ljudet. Sänk ljudet, okej. Okay. Så. Okej, bra. Ett berg! Ett berg. Men vi ska inte åka dit. Vi vänder om. Hitåt. Jag vill ute på vattnet en stund. Nej, där får jag klippa bort från inspelningen. Det kommer bli jättetråkigt. Här är kul att titta på. Nej. Om man åker ner i vattnet. Men det kommer komma fiskar. Men fiskar är inte farliga. Nej, det kommer komma massa hajar. Ja, det finns inte hajar. Det finns bara delfiner. De är snälla. Men de kommer äta upp oss. Men de är inte köttätare, din kannibal. Jag är inte... Ah, det var alltså, det var ett delfin och den attackerar mig. Nej, den simmar runt ja, mig. Så. Alltså den simmar runt där. Jag har hört att delfiner. Oj då. Ah! Okej, jag kommer inte. Jag simmar med delfiner. Att jag behöver gå upp i vattnet. Så. Oh my God. Vart är min båt där borta? Okej, jag klipper bort det här från inspelningen för det kanske inte är så roligt. Då. Det är kul att titta på när man hälsar på delfiner. Och varför har du ett får i din hand? Nej, det har jag inte. Jo, det har du visst. Titta, delfiner vill hälsa på mig. Okej, kom nu så. Ah, det låter... Men jag är okej. Du får inte bli så skrämd. Men okej, alltså, nu den är inte farlig, din Dumbo. Men vi åker bara nu. Ja, jag kan kalla dig Dumbo istället för Dummy. Dumbo, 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 Bambu, Kambu, sjögräs. Vi bor här nu. Nej. Åh, oh, någonting lysande i vattnet. Undrar om det är guld. Fast här var vi från början. Det här borta, titta. Jag vet inte. Moa, sänk ljud. Jag har gjort det. Titta. Titta vad det... Titta! Oh my god, ja, det är korallrev här. Inte titta, det är korallrev. Men ja. Det är ett korallrev. Men ja, ingen ser. Det är någonting i vattnet här. Bläckfiskar. Ja, ingen bryr sig. Jag älskar alla i det här vattnet. Åh, oh, det skulle jag ta emot en gång till mig. Ingen bryr sig. Nej, men alla ser på min skärm, ingen ser på din skärm. Vilken position är det på? Jag är på 37, 60. Jag är på 200. Ja, snart. Jag är på väg mot dig. Ja, det är där jag inte vill bo där. Men det... Det är fridfullt att bo på vattnet. Jag kommer bli sjuk av det här. Så ja. Men det är nästan mättande. Moa, hon vill klara sig på egen hand, verkar som. Men jag pratar med mig själv här. I'm talking to myself. Jag vill ha en hund, för det kan vara min lilla korg som jag har på min axel i Roblox. Men den har ni sagt. Men det finns en hund. Men jag har ett ben som jag skulle kunna tämja med i så fall. Ja, för att du dödar mig. Men vad tusan. Mm.
slå. Ah, det är en zombie här för guds skull. Nere här på vattnet behöver man inte bli slagen. Vänta, jag kommer dö för att jag är hungrig. Jag måste åka till kanten. Måste vi flytta på dig så mycket? Eller? Så. Här ska du vara. Okej, så jag måste... Jag är jätterädd som att jag kommer att slå mig. Här ska du vara. Men vad du sa, tog mina träbitar. Jag ser ju ingenting. Vänta. Nu så... Oj. Men nu så ser jag. I'm on the way to you. Oj. Åh, det är ett skelett där. Coolt. Ja, där är du. Oj, då det är en häxa där. Jag vänder om. Hej då. Varför hoppar du på trädet? Jag vet inte. Man får inte ner ett träd lättare bara för att du hoppar på det. Laxar! Det kan bli vår mat som inte är söta. Nej. Jag tycker inte döda dem. Moa vet uppenbarligen inte hur man får mat i det här spelet. Jag återhåll till klinis. Ja, precis. Ah, havsgurkor. Ja. Det är gott. Men ni får gärna kommentera vad ni tycker att min lilla korg som jag har på axeln i Roblox ska heta. Nej, den flyter iväg. Nej, upp! Jag kommer dö. Okej. Okay. Andas och ner igen. Och vill ni ha någon video där ni kanske är från Moas perspektiv så kanske ni kan lämna en like och skriva i kommentarsfältet så ja. Men var är mina trösta? Skriv i kommentarsfältet, jag vill filma allting. Men vad tysta är mina träbitar? Oj, vad är de tysta? Vadå? Är dina träbitar tysta? Va? Jaha, här var en massa. Havsgurkor. Delfiner! Vänta, är det där en delfin? Nej, så det var en lax. Den måste jag göra en kvar. Gjorde inte jag inne sen. Jag tog den. Bläckfisk! Fast de var ju inte döda. Det är en vattenzombie när det är. Den heter drunknad. Vattenzombie. Okej, jag måste... Vad ska du sucka åt din noob? Bä. Jag ska göra en pickaxe nu, så ska jag... Vilka fiskar! Ja, nästa gång får jag nog bara bli jag som spelar. Själv för mig vet bara inte vad man gör i Minecraft när man kör en överlevnad. Du vet uppenbarligen inte hur man skaffar mat. Jo. Du vet uppenbarligen inte hur man hugger ner träd eftersom du får in. Okej, det här kanske inte är så roligt att se, så jag kommer klippa tills jag är... Jag tyckte det blir något roligt så ja. Oj, jag hittade kol. Åh, du behöver inte vara tyst. Nej, det var inte det jag skrattade åt. Jag skrattade åt att du bara... Okej. Okay. Men du gjorde så. Då. Alla som hörde det, skriv den där, vad heter det... siffrorna på vart ni var vid, vart det skrattet var i videon och skrev med snirkliga bokstäver jag såg det där, jag hörde det där snarare. Jag kan inte förklara bra. Nej sen innan jag började redigera måste jag kolla så de hör dig också. Jag vet inte om de hör dig bra, men jag tror det. Hejsan allihopa. Nej, det vet jag redan länge sedan. Jag vet. Au, det är någonting i min tröja. Men jag har i alla fall bestämt att innan den här videon är slut så ska vi hitta någonstans att bo på. Vi kan bo här. Nej, inte på havet. Men varför då? Då kan alla delfiner komma på. Jag dog av en creeper. När jag skulle spela in så dog jag av en creeper. Nej. Respawna. Oh my god, vad är det? Four butt. Ja. Men okej. Okay, vi hade precis bestämt en plats vi skulle bo på så dog jag en creeper. Må sluta dina bacon chips nu. Men ja, vi får i alla fall bo här så länge i alla fall. Nu går något. Det. Nej, det gick inte alls. Men jag dog av en creeper nu som ni såg. Medan jag skulle spela in. Men jag antar att vi bara får bo någonstans här. Och i nästa avsnitt av det här så kanske jag måste få tillbaka mina saker då. Och vi ska bygga ett nytt hus. Alltså jag vet inte om jag kommer vara själv då eller med Moa.
Men ja. Men Moa håller i alla fall på att ta sig hemifrån det där havet hon var på. Men ja. Tack så mycket för att ni har kollat på den här videon. Glöm inte att likea, kommentera eller prenumerera. Så ses vi nästa gång. Och tja då!